få 10 nya lotter så här, det är ju en dröm. Nu har man ju chans att vinna 500 000. Och 10 chanser dessutom. Ja, det bara börjar skrapa. 500 000, det börjar ju riktigt bra. Ja, sen kom 40, kanske inte lika bra. Men där, 100 000, det är bra. Ska vi se vad som kommer kända. 40 igen. 80, ja, där kom det lite sämre här. 10. 80. Ja, men där kom 500 000 igen. Och nu finns det chans. Nej, det blev som vanligt. Det blev ingen vinst den här gången heller. Men hur stor är egentligen chansen att vinna på en sån här lott?